Då är det snart dags för match här i Borås ishall när Borås Hockey gästas utav Tingsryd och jag står här tillsammans med Linus Fagemo, nummer 19 i BOC, Borås Hockeys nya kapten också. Linus, det var lite oväntat att du fick hoppa in och bli kapten nu i mitten av säsongen, eller? Ja, att det just hände mitten av säsongen var lite oväntat, men ja, vi försökte väl få en förändring på allting. Ja, så det var väl en grej att testa då. Det var inte så att du ringde hem till Per och Peter och tjatade lite liksom och kom igen nu liksom, ska inte jag bli kapten här? Nej, det var det inte. Det var deras beslut, men ja, det var nära för mig. Det var jättekul att få bli det, så det var illa läget. Vad är skillnaden på att vara vanlig spelare så att säga och vara kapten? Ja, man har väl lite mer kontakt med tränarna man säger och de kanske frågar mig om något och hur jag känner i gruppen och så här liksom. Det är väl det största, lite mer så kontakt med tränarna. Ja, och så även lite snack med domaren också på isen, vet jag. Ja, jo, det blir väl att ja, istället för att domaren ska åka fram och tillbaka så får jag åka fram och tillbaka och fråga vad han menar med vissa beslut och så här. Men ja, det är väl annorlunda för mig, jag har inte gjort det innan, så det är bara roligt. Hur mycket synpunkter får man ha på domarnas insats när du åker fram och tycker någonting om något domslut? Jag får väl ha mycket jag vill i stort sett, men det gäller väl att jag brukar vara ganska lugn på isen och prata i lugn ton och sådär. Då får man säga vad jag tycker. Mm. Nu har ni också haft värmning här nu precis, 6-7 timmar före match och där. Vad gör man på en sån? Just idag var det frivillig värmning och då är det lite, vi har några övningar som vi gör som vi har bestämt sedan innan. Och det är mest för att få känsla för isen och puckarna och värma upp stela handleder och sådär. Ja, men du är på gång nu alltså? Ja, de är stela ändå, anledningen. Men nej, jag tycker hela laget har spelat lite bättre på slutet. Lite mer tillsammans och organiserat. Och, ja, alla jobbar för samma sak. Så jag tror på vinst ikväll. Ja, en imponerande insats mot Västerås senast när ni vann med 2-1. Ja, det var ju fantastiskt. Det var ju som sagt, vi spelade väldigt bra organiserat och tillsammans hela laget. Så det är så det ska vara. Mm. Bra, lycka till nu mot Tingsryd. Ja, tack så jättemycket. Och så ska jag också tacka kameramannen Peter Bolin som står och gör ett bra jobb, eller hur? Ja, mycket bra. Stort tack. Och glöm inte bort heller att komma till Borås ishall ikväll, alltså klockan 19.00 för att smälla det. Borås Hockey mot Tingsryd.